Hejsan, Niklas är här. Jag tänkte vi skulle ta en liten tur runt på vår Minecraft-värld idag. Ta en titt här ut på mina lilla ö. Har ni kollat in min nya fina monsterfälla? Eller en monsteruppfödare? Vet ni hur den funkar? Man bygger ett stort svart rum där monsterna föds. Sedan så när de trillar ner så åker de i en liten vattenrutschkana här. Och sedan så hela vägen runt. Sen när de kommer fram här så håller de på att drunkna. Och då får de först att simma uppåt. Så simmar de upp hela vägen. Och sen trillar de ner rätt så bra bit här. Och då slår de nästan ihjäl sig. Så att sen så är det bara att komma här och slå med sitt svärd. I ett slag på varje räcker så slår man ihjäl dem. Men nu är jag här rätt så många här. Mer än 100 stycken monster. Och när det är så många på ett ställe så kan man hitta rätt så många roliga buggar. Om man går rakt in i dem till exempel så flyger man iväg och det är rätt så roligt. Ibland kan man se monsterna springa ute på gräsmattan också trots att de egentligen sitter fast där inne. Här inne har vi en liten veteodling och när man är inne och tar vete här så får man hemskt gärna lov att ställa i ordning efter sig igen. Så här går det till när man ska skörda vetet här. Man går fram, trycker på och drar i spaken här. Då öppnar man för vatten och så forsar det vatten ner. Och det gör att all vete och alla fröer de samlas längst nere. Så det är jätteenkelt att gå och hämta det. Så att när det har runnit färdigt där, alldeles strax, så stänger man av vattnet. Och sen så går man och plockar åt sig. Men då gäller det som sagt att nu när man plockar åt sig allt här, så ska man så efter sig också. Och det är kanske inte det roligaste man kan ägna sig åt. Men det är ju rätt bra om det nästa som kommer också kan få lite vete. Och göra bröd eller tårta eller vad man nu vill göra. Av vetet. Man kan använda till föda upp grisar och kor och kycklingar också. Ska vi se här. Vi kan göra detta hyfsat snabbt. Man ska helst undvika att hoppa i trädgårdslandet här för då blir jorden på det där viset. Då får man plocka fram sitt verktyg och se till. Oops, där hade jag hoppat ja. Då gäller det att rätta till jorden. Skoj va? Jätteskoj detta. Att så. Men man blir bättre på det med, om man gjort det några gånger. Så är det ju större här nu. Solen ner också. Så. Och så naturligtvis är det någon som ringer här hela tiden. Vi håller på att spela in film. Så. Så då. Var färdiga med den. Vi kan ta en titt här bort också. Den här odlingen med melon och pumpa är mycket enklare att hantera. För att här är det bara att dra i spaken. Så far du upp. Och sedan så är det faktiskt färdigplanterat hela tiden. Så att så länge man inte förstör meloner och pumpaplantorna här så är det inga problem. Då är det bara att plocka åt sig. Mängder med mat kan man få här. Så man ska minsann aldrig behöva svälta ihjäl. Så, här finns det en kaktusodling om man nu behöver kaktus till någonting. Här finns det sockerrör. Och sockerrören vet ni, det är bara, man skördar bara den övre delen. Whoops. Så, skördar man bara den övre delen så är sockerröret kvar och växer upp på nytt. Jättepraktiskt. Nu ska vi se här vad jag har mer inne i mitt hus här. Jag har ju ett förbättringsbord här också naturligtvis som man kan förbättra. Men det ska jag ta och visa här. Man kan en liten snabb förbättring. Vi tar 3 stycken diamanter. Och sedan så letar vi upp några pinnar. Nej, det gjorde vi inte alls det. För det hade jag inte färdigt. Så gör vi en liten hacka här.
Så ska vi se här om vi kan förbättra 29 poäng. Det brukar ju ta en liten stund här. Ah, kom igen nu då. 29 poäng. Där har vi den. Oh, Fortune 2. Betyder att man får mer diamant när man hackar diamant. Jättebra. Effektivitet 3. Kanon. Gillar vi. Då har jag en sista här för att lägga ner hackor i. Vad har jag med för någonting här? Här nere så har jag kycklingar som simmar och här kan man få mängder med ägg. Får man gärna plocka åt sig om man vill. Wow, det laggar. Jag kan inte gå ordentligt. Nu är det så att nu har jag tillräckligt med kycklingar där inne redan så att nu oj får du upp kycklingar här som man kan slakta sen. Oj, jag får ett ägg till. Så att det var jag tänkte visa här just nu. Ses snart igen. Hej då.